Ja, whatever. Hej allihopa, Captain Manfred här. Vi ska prata om julkalendern episode 2. Du kanske inte ser mig, men jag är här. Men det börjar med att Max och de vaknar upp i morgonen. Och sen så har man ju Max lilla ringklocka som är jultomten, ho ho ho. Och som typ rör sin bakdel på någon anledning. På någon anledning rör han sin bakdel och sånt. Men sen så blir de, så går de till matsalen och äter lite grann. Men och sen, inte Max, han säger papsen, papsen. Ja, papsen, papsen. Max säger papsen, papsen. Och sen den andra tjejen, vilket är Asta. Lima. Och Lima och Astrid kollar på honom lite konstigt. Brukar inte ni, då säger Max här, brukar inte ni få mat på frukostbordet? Eller mat på sängen? Ja, föräldrarna. Och sen så är det, vad var det, Asta? Astrid tittar på julklappen hon hade från förra avsnittet. Men hon gömmer det under sängen och pratar om ett annat tema. Pratar om vad som hände igår med portalen. Pratar om vad som hände med portalen igår. Ja. Från första avsnittet. Och sen gick de till matsalen och åt. De gick till matsalen och åt. Också. Lima byggde roboten som var för att slänga hundbajs. Eller plocka hundbajs. Plocka hundbajs. Men den slänger hundbajs som en katapult. Och nu slänger julgröten när han försöker testa till Max att mata honom. Och sen så kommer det två bullies. Och de blir själva bullies tekniskt sett. Mm. Inte riktigt. Men de blir olyckligtvis så är maskinen är helt galen och kastar överallt. Mm. Typ. Maskinen kastar överallt nu. Helt galen nu. Men sen så blir de bestraffade och så ska de gå på det här hint hint. De ska gå till matematikbestraffningen. Där de ska ha matematik. Och sen så visar den här snubben som är, jag tror han är från Norge. De visar snubben som är norrman. Där han säger, här är schemat. Och schemat är helt transparent. Norge, är från Skåne. Ja, Skåne, förlåt. The guy, killen är från Skåne. Förlåt mig. Killen är från Skåne. Men han visar ett helt schema som är helt genomskinligt. Som jag inte kan se ett shit. Förlåt, som jag inte kan se någonting. Futuristisk. En futuristisk schema lista där jag inte kan säga någonting. Det är typ blått och vitt. Det är inget vitt papper utan det är genomskinligt. Men i alla fall så ger han dem matematik på fredag, matematik på torsdag, bla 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 bla. Och jag bara så här tänker, för alla er som inte tycker om matematik, I really hate this part. But it's funny. It's funny but I hate it because I didn't like math when I went into school. Jag gillade inte matematik när jag gick till skolan så mycket. Jag gillade lite grann, men inte så mycket. Men sen så går de till bestraffningsstället. Och sen så blir de räddade av den galna, inte galna utan. De blir räddade av den gamla kvinnan. Som vi har gett en ny teori på. Antingen är det hennes mamma, huvudpersonens mamma. Eller så är det hon från framtiden. Och sen så visar hon sitt hemliga labb till dem. Och sen sin robotkompis. Som är inte kompis utan... Utan de trodde, din labbassistent, säger barnen. Din kompis, din kollega, din kollega. Men hon säger, slav! Och jag bara, va? Var det där inne i Warner Brothers production? Och en film. Och en video. Men vi ses nästa gång, ha det bra. Vi fortsätter med resten senare, bye bye.